podcast. Jag får köpa det nu. Ni kanske behöver säga till om vi får game. För jag kanske inte hör det. För jag uttar ABBA. Han vägrar svara. Det är inte bra. Men om du ger mig frukost ska du få se på ett kalas. Double strike. Nice. Spectral throw. Var det någon som sa infernal blow? Nej, men fuck dig sa jag. Infernal blow är pangig. Så den där katten är så fin. Alltså kan du dra på några normala banor? Jag gjorde det. Jo, jag ser det. Okej då, jag drar på en normal bana. Vilken vill ni ha? En. Dra Inferno för i helvete. Det är två, du två, du två. Så, kolla, confirming match. Jag vill hämta fika men jag hinner inte för jag kommer inte kunna. Ready. Ready. Beaver Bice. Beaver Bice. Oh, har du något emot Beaver Bice? Jag har fler stjärnor än Tom. Sant. Det är för att Tom är sämst. BRB, jag ska kissa. Då. Jag ska kissa, men ni snart får. Det blev kobbel alltså. Kubbley. Gillar du inte kobbel eller? Nej. Hej Emanuel, hoppa upp på mitt tag. Eller mitt huvud. Det är inte lättare att kanske göra det från en högre mark. Har ni någonsin ni haft en hemadress? Det tycker jag är bra för då kan man slita hem en häst. Hästen kan gå på stegar och klättra i träd. Men den kan inte köra bil för den har inget körkort. Snuten tar den och säger aj baj, det där är fett olagligt. För båten tjallade som en liten bög. Han är så jävla låt. Båten tyckte att den var nice för han åkte inte i sin skoter. Utan han egentligen blev skjutsad på en skottkärra av Johannes Preparelius brud som heter Scottis. Hon bara flög omkring på sitt ena hjul och brummade omkring i hela stan som en ful jävla tjur. Jag är så trött att jag vill bara sova. Alltså jag tycker jag är en jävligt bra rapare. Rapare, du är den bästa raparen jag vet. Ja, rapare tycker jag. Jag är bästa rappararen. Jag kan para mig varenda dag utan att få slut på säd. För jag har mycket ammunition. Jag bara lägger upp punkulorna på skåpet och åker iväg. För du stinker bajs.
Hej och hå, nu tycker jag att jag ska trädsladda medan vi ändå väntar så kan jag försöka klippa en stor gubbe. Jag går in i tradechat 1 och skriver vad jag vill ha. Jag vet inte vad jag vill ha för nu gör jag och försöker göra två saker samtidigt. Det är väldigt mycket för mig. Jag kan inte ens stava för jag har någonting hit och dit. Jag skriver så här. Bara, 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 papiro, bara. Bara, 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 vad heter du idag? Nu tycker jag att du åker i en racer car. Och du bara klipper upp din förhud. Förutom om du heter Mattias, för du har tappat det än. Vi går på skattjakt och hittade bara en stor jude. Så vi tog hans näsa och sniffade upp all illa luktande lukt. Sen så blev hela världen glad för de inte slappade lukta på illningar. Och du blev skjuten i kuken, fuck dig hora, ha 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 ha. Var det något mer? Kan de komma in alltså? Jag tycker du kan alltså, komma in. Alltså han står där nere och vinklar. Ja men du då, ja men du då, ja men du då, vad säger du om det? Ja men du då, ja men du då, ja men du då, ja men du då, ja men du då. Ja, jag sitter där uppe. Jag sitter här uppe och sover i en keps. Jag har en stor skärt, men jag tycker att är det game on snart, inte än noga. Väldigt 20 fort. 20 sekunder, det är ju game då. Det här var den bästa komplimang jag fått i hela mitt liv. Om jag bara hade hört din rap utan att veta vem du var, hade jag trott du var neger. Så bra var det. Jag upptäckte vad som var felet. Jag widescreenade inte. Nu är jag en jävla R&B super mega stjärna. Båten, du ska följa mig. Båten, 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 båten. Du ska följa mig. Vi går rakt fram, fast sen till vänster. Sen så håller vi dubbel V och vickar på stjärten så här. Stjärt, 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 stjärt. Stjärt, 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 stjärt. Nu så går vi ut med pistolen och HSR de här killarna. Eller så missar jag allting och sedan dör jag. Hoppsan, ni hej. Men alltså, vad är det för flash? Och jävlar Matte! Wow! Du har tagit till! Det är fan is på G! Det är en av elogen! De tar sin mobil! Ja, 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 klicka! Jag fick mina killar. Ja, jag med. Jag fick 20 igen och sen blev jag HS-ad i ryggen av båten. Jag fick inte assist för det. Du fick ja, det. Men de har tagit bort det. Nu tycker jag att vi köper upp igen. Jag använder samma schyssta melodi i. För den tycker jag är jävligt uptunad och upbeat. Så man blir lite glad. Ska jag boosta dig? Jag kan komma B men det tar lång tid in. Eller så kan jag baita åt båten. Det gör jag istället. Jag baitar åt båten, jag baitar åt båten. Jag slutar baitar åt båten och går kollar mid. Jag såg en i mitten, jag kommer tillbaka. Bum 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 bum. Jag såg ingenting, jag kollar mitten igen. Jag såg ingenting, jag kommer tillbaka igen. Pa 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 pa. Du har en freaking nu om du inte chokar. Du fick en kille så nu fick vi en till. Han är en fitta, du kan skjuta han i trynet. Nice dodge på fashion och du sköter han i kuken. Wee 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 wee. Ät en bucket. Alltså jag kommer fan mjuta det snart. Gör det då om du törst din lilla pussy vagina. Om du skjuter han i kuken så kan han dö. Men inte om du chokar så där. Så kommer Mattias och skjuter han i trynet. Det var helt sinnessjukt. Jag bara sjunger. Alltså jag bara sjunger och vi har en chans att vinna. Jag kommer ha slut på energi så jag kommer kollapsa. Det kommer bli skönt.
när jag runkar upp en gubbe. Kanske inte för mig, men det blir bra för en tjej. Jag vet inte vad du säger. Det låter som att du rimjobbar en android. För du är en fucking gorilla warfare read porr. Jag står uppe på en sån här grej. Jag skuttar. Jag skuttar. Jag är rädd. Jag sticker. Wee! En stod och höllade mig. Jag ska hölla tillbaka han. Du håller min flank. Nej, jag ska fucking vinkla som en gud. De kanske på nu. En kör på mitten. De får köra på rygg nu. Kör på rygg. Kör på rygg. Du bara står och tappar med din pi i stol. En har inte den på sig. En är långa. En är långa. Han där bara blev bankad! Jag såg bara en. Jag visste! Nej, mitt. Nere i mitten. Han kommer upp. Han bara langar ett schysst behopp. Men han blev klippt i kuken. Ta en sak och för du är en sopäckel. Snygg karambit, jag bara skojar för den är jätteful. Vadå, jag kommer inte sluta sjunga. Jag kan sjunga om jag är svart. Du kan muta mig, men du kan aldrig bli en riktig tjej. För du luktar så illa, så du har bajs på snoppen. Jag kommer fan sluta på att jag kommer inte sluta även om jag blir mutad av din mamma. För hon tar mina pengar. Jag bara skojar bara dina pengar. För du är dålig, ingen är av. Så jag bara glider iväg. Så där smokar man. Dana, dana, pa, ni behöver en smoke. Här kommer den. Pa. Här kommer en flash. Blunda nu. Här kommer jag. Jag är här. Jag ser en person. Jag fick han. En dinkade sönder mig. Ej, ni är döda. Ja, jag lägger mollonsben igen. Så jag HS-ar grabben som är där. Sen går du fram och sätter två andra skottet. De bara gnäller, men jag har kul. Jag sjunger på en glad. Medan de är ful. Wee wee, jag äter baguette. Jag köper en digel och kevelar. Jag ska glida ut på lången och klicka min prutt i din mun. Åh, vad tyst det blev när man mutade mig. De bara mutar, men jag är hett. Jag inte bryr mig för jag har en vinkel. Han är lång, han är död. Jag ställer mig här och bara twitchar runt. Åh! Nu kommer de runt över allt. De är överallt och jag kan hitta rum. Jag ser ingen kompis någonstans vart jag går. Jag letar en bög, jag vet inte vart han är. Jag kan inte se på mig själv i spegeln för jag är en vampyrkuksugande bög. Jag har inte annars mutat, William. Jag är... Åh, hade du inte mutat? Hej, botten! Hej då, botten! Jag tycker att båten är en sniffande korv. För att han har en mustasch som är väldigt lång. Jag hörde en aid så jag sätter mig här. Jag skjuter med kuken och springer isär. De bara fejkar så jag kommer upp. Jag kommer använda min digel och skjuta dem som om de vore en muff. Han hoppar ner på sig. Jag bara klickar den första och letar den andra. Kommer bakom mig från B-kullen. Alltså det där är 52-2. Just det där. Jag bara klippte den klutchen. För jag är ganska bra. Ni är jävligt dåliga. Men jag är den bästa. Jag bara tog och fräggar och sjunger lite granna. Ni tycker att ni är duktiga, men ni har inte en chans. För jag är den bästigaste på att vara bäst. Ni bara är de sämstigaste på att vara bäst. Jag är lite yr, men jag går hit. Jag kan pusha ut och vara en glad gubbe. Jag bara hejbänga, för det är så mycket fan, tryck. Har de råd hela tiden? De bara köpte upp en grej och jag såg en snubbe. Jag är rädd för att utmana, så jag backar i till en annan dag.
Jag har nästan slut på min röst och jag är rädd. Men jag kan göra det ändå för jag är en känd kartell. Jag har runkat upp en gubbe men inte för skojs skull. Utan det var scientific reason så jag gjorde det en gång till. Jag är en kanon. Jag ser ingen bomb så jag kanonar mig. Det går alldeles utmärkt för jag vill vara en manlig tjej. Tänk dig stora tuttar så jag inte orkar. Jag ser en kyckling så jag slutar att tänka på det än. Jag tror han är skadad. De säger att folk är där men jag fick den här. För jag är så bra på att se till att inte bli flänkad. Jag såg en person men det var en båten. Det finns en bomb här så jag kan bara åka iväg och bli en. Jag går runt hela mappen för jag har inget bättre för mig. Jag är så uttråkad så jag vet inte vad som händer. Jag hittade en person och jag ägde honom. Han är inte så duktig för jag är fucking bäst. Jag är så duktig för jag är mycket bättre än bäst. Matte kan få en sådan här ändå. Jag är en schysst gubbe som bara kastar gubbar på ett tåg. Men inte framför tågen för då kan de få ont. Det tycker inte jag är snuskigt, bara lite smått kinky. Snart så har jag slut på luft i min röv. För jag borde egentligen köpa en annan mans kön. Jag hör folk men jag chokar så hårt. Jag dog sönder och båten blev väg. Han bara skriker. Men inte jag. Jag är ganska glad för jag har varit en bög. Han bara tejpar och gör saker. Och han dog, han dog, han dog, han dog, han dog, en till dog. Nu är det bara en kvar och han blir sönder instar. Han är under rumpan och de chokar. Ni bara chokar mot en Mag 7. Ni blev ägd av en hagelbrakare och Tom luktar kiss. Du är så dålig. Du är fucking sämst för du dog Tom. Du käkar bajs med dina jävla smällda korvar. Hur kan jag toppväga i detta gamet? Folk bara luktar illa och gör ingen nytta. Jag har inget bättre för mig än att göra så här. Jag vet inte om jag är kär eller om jag är en skördetröska. Jag är rädd som en gube. Emanuel, Emanuel. Per, stopp med. Kom in. Kom in. Du är en fitta för du luktar illa. Han lyftade som en gud för han är så dålig. De kommer bli flankare men det vet de inte om. Utan de kommer ta den i röven och bomben kommer åka ner på den AI-ga sajten när som helst. Det borde motståndarlaget ha kunnat lista ut. Mitt namn är... Jag ser dem. Mitt namn... Jag tycker att mitt namn är William Båten. Bara lyftade och de sprang rakt in i folket som aimade på dem. Och Båten chokar lite granna ganska mycket. Men nu har han inte en chans för han är utknullad av en sockerkrans. Har du en chans på mig så låter jag dig bli svart. Men jag tycker nu ska vi skjuta dem så kan vi... William känner typ samma sak. Runka av en knatte bar. Jag tycker att nu så köper de här upp. Det bryr jag mig inte om för jag ska knulla upp dem i ett snabbt skutt. Jag ska visa er vad jag menar med ett riktigt schysst BH. Det kommer bli legendariskt så jag bara knullar upp dem. Vilken Och båten gnäller för det är ganska kul. Men fissa. Du blev ägt för det var svart. Och alla är överallt. Nu så kan det gå åt helvete för allihopa. Vad kul, William.
Jag har ganska kul, det tycker jag. Du har fidat lite för mycket, Tom. Du blir utfrågad av någon som springer runt och sjunger och hoppar och äger sopor, till skillnad från du som bara dör som en jävla kvass. Du har dött hela tiden för du luktar illa. Jag har en svans. Ja, men du dör hela tiden och kan inte döda någon, för du är inte så duktig på att vara en viss någon. Varför har ni aldrig pengar, för ni är fattiga som ett pigsvin? Alltså jag unmutar den här. Ni önskar att ni kanske är en chef. Men jag kan tänka mig att jag inte luktar fjärt. Fuck dig, nu går jag på BE-sajten. Jag ska visa hur man krossar sopor. Jag får killen hålla droppet själv. Jag håller inte droppet speciellt bra. Båten dör sönder, jag måste rota. Jag ser inte en kompis, så jag lägger en nade. Han dog inte alls, så jag vet inte hur man dansar salsa. Jag chokar men tar han ändå. Det går alldeles utmärkt, för jag tycker att den påfiskar blå. Nu så åker jag runt här och vet inte vad jag gör. En kille är låg, men jag tycker inte att han är körd. Nu så ska William visa hur man gör på det här spelet. Sluta vara en pussy och åka in i röven och bara utmana och tejpa. Det är fuck dig hora, han har fullt i liv nästan. Nu så är vi next level och kryper på. Om ni skjuter dem så kan det bli ett headshot eller två. Det blev inget av dem, båda bara du. Och de är lite saltiga för att de har ett öppet sår. Jag har lite röst kvar, men jag klarar av det här ett tag till, lite tag. Jag ska, du ska ut där, du går ut. Jag flashar ut. Det har jag gjort mer än en runda, men ni kan försöka det nu. Jag tycker att ni inte är så duktiga idag, men kanske imorgon och ni proffar ett tag. Nej, jag chokar det åt. Jag baitar. Jag sätter mig här och har en jättebra vinkel. Vi dödade en person, du pushar fram, jag täcker dig med covering fire och distans. Jävla fittunge, snälla döda honom nu. Om ni dödar honom så ska ni få en julklapp till jul. Nu skjuter ni teammate. Men nu kan du göra allting och dra en kryckan och bara suicida. Bum bum bum, du dug istället. Bum bum bum. Du bara feedar. Nu så åker de ut långa och letar en pik. Den första kommer bli sprängd som en gammal snubbe med en dick. Nu så flyger de ut och letar en till person. Men de vet att det är två kvar, men de chokar ändå. Nu kommer båten skrika, för han kommer bli instad om minst 3 sekunder. Han blev inte arg, men han blev instad, så jag hade rätt. Folk köper upp, men jag känner att jag kan gå B eftersom folk vill inte gå B. Jag tänker att om jag gör en bra insats nu så kommer jag topfraga innan jag får en fru. För det tycker jag kan lukta inte så gott. Men om du är en stjärt så har du inte en fjärt. Den kommer dra. Det där var inte new meta, men jag bryr inte mig. Jag failade och runkar. En fucking drop! Nice hold på droppen, jag bara dug. Jag bara dug i fittan, för vi inte hade någon dropp. Helt jävla fuck kände jag mig där. Tur att han chokade som om han hade blivit knullad av ett bär. Han går ner i mitten. Nej, han går upp sidan igen. Flashbang! Han går efter. Vad fan är det? Hallå? Oh my fucking god. Jag tycker att jag behöver en sån där ändå.
Det var ganska nära på att klippa han. Men nu tycker jag att jag får skärpa mig och topp fralla. För att mitt lag bara griefar. Middag på en frukost, lunch, pipa, pip, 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 alla bara pipar och ingen går dropp fortfarande. Det är som ju meta att alla gör ingenting. Jag står och sprayar då på honom, jag släpper inte denna skottur. Jag sitter och funderar vad mitt lag tycker att de gör. Han står med en AVP i droppet. Jag förstår inte varför. Det makar ingen sens för det är jättedåligt. Och han repeakar 24-7 och är en sopa. Varför gör folk så där när de är helt efterblivna? Det makar ingen sens nu. What the fuck? Nice choke. Den choken var som att äta ett ägg med lite bajs på. Båten är död om en sekund eller två. Han försöker big playa och spelet är CP. Men det lyckades ändå att ta en fralla eller två. Jag tycker att vi har bra droppkontroll. Så jag tänker försöka gå dropp. Men jag glömde att få råd med en mollo. Så det går inte så bra. Men jag tycker ändå att jag ska HEA dropp. Och sen så ska jag stå och pika som en bög eller ta mig ett dåligt. Låter inte rätt alltså. Nu så åker vi upp här och jag är solo till dropp. Det är inte så oväntat med tanke på hur det har gått. En snöbe har 30 HP, han springer tillbaka. Han bara du, Det där är ju miss, ja. Båten bara blir arg, jag hoppar upp i mitt fönster. Gå på sidan nu. Jag laddar min bössa och funderar min röv. Jag vet inte, han tror inte jag behöver hjälp så jag fortsätter att sitta här. Jag vet inte om någon är en fitta eller om han är en bög. Han är ute. Bomben är här på B. Du är så låtande så jag är äcklad. Var det inte sten? Sista är en bög men Matte kommer att dö. Han kommer stå i fittan men han tog han till slut. Nu fick vi en till runda som om vi behövde det till en grut. Alltså hur orkar du, William? Jag fattar inte vad du menar för jag är inte så trött. Men jag kommer snart bli jävligt trött så jag kan däcka och ha det jävligt gött. Jag kommer åka ner kommer i en bastu. Men jag kommer inte kunna prata imorgon. Jag kommer inte fatta det imorgon. Han kommer sova bajs. Sen kommer han mot. Jag kommer bajsa i ditt bajs. Jag ska fylla upp choklad med e-bajs. Jag kommer förvandla allting du har till bajs. Många folk i mitten, jag hoppas båten kan ta dem. Men nu dog du, för du är fucking död. Jag prövar gå bakom mitten, hoppas ingen håller mig. Det gör han såklart och går ut med skön timing. Han är så duktig, jävlar vad min stör. Men inte Matte, han kan om inte insta. Nice game mechanics. Ja, jag är imponerad hur jag nästan toppfrägar. Det känns som att jag inte gör så mycket. Men sen kollar jag på scoreboarden och det känns ändå som att jag gör det mesta. Nu är det bara vinna. Nu ska de ut på äventyr. Men jag ska istället gå ut på ett äventyr. Jag ska gå ut sido och bli instaad. Men de kommer tro att jag är duktig så de kommer överrotera. Parapparapparapa. Han letade info men jag är inte rädd. Hallå, kan ni bli med mig ni? Mitt team bara dör. De blev ägda för de inte är så bra.
höger, William. Ja, alla är ju på mig. Den bara skjuter i, den bara kör. Jag bara åkte in och släppte shift-knappen. Men mitt lag bara blev sprängt så jag kunde inte få in nappen. Jag tyckte mitt lag inte gjorde så bra ifrån mig. Men nu så ska jag Olof Majstra och visa hur man gör. Dessa grabbar kommer stå och trycka. Jag sitter på dem i mitt lag så jag ska visa hur Olof M gör när han vinner ett game. De här kommer och grimsa allihop gå mot droppet. Här kommer Olof Majster och visa vem som är skedig. Han går upp där utan att vara VI. Han tackar en flash och ingen vill pusha någon som står och laddar om en P90 framför en. Det tycker jag är lite dumt, men det där går ju också. Nu kan han höra en smyga på och han tar en duell. Det går inte så bra och han kommer bli pushad i ryggen. Här kommer en snubbe när som helst, när han minst anar det så kommer han. Han bara P90-ar och dödade honom. Jag hade rätt fast på ett annat sätt. Jag tycker att bröst också luktar kaffe med stjärt. Nu så tycker jag att jag väntar mig att köpa. Så jag kan köpa en OK och panga häst med en snut. När jag pangar med snuten så kan jag panga med snuten. Då slipper jag att båten tjallar på mig. Jag klättrar i stegen som en gubbe. Jag gömmer mig i mörkret som om jag vore Batman. Det är ni. Min röst håller på att ge upp. Men jag har en plan. Tänk om jag hade haft en halv sekund till. Då hade jag ställt mig i knivvinkel. Nu är jag redo på att panga dessa sopor, för det är så enkelt. Båten blev ägd så han blev lite ledsen. Men jag är glad och så jag fortsätter med det här. Vad är klockan ens? Jag känner att klockan är redo att bli perfektad. Jag ska äta uppe i någon timme sen ska jag. Folk är bara pussis för de är rädda. Bara bara bara. Du fan gör den stämmer på mig. Kommer jag inte ut vet du? Men alltså, men varför? Ta bomb. Den stod i dörrarna som en liten ljud. Vart är fucking bomben? Den trillade ner. På E-droppet. Det får ner bomben. Du kan suga min slaka dörr. Dropp. Redskap. Nice. Jag bara grimsade och softade, men det funkar ju bra som helst. För jag vet vad jag håller på med. Ba ba ba, pipa pipu pipa. Nu tycker jag att mitt lag suger på en pung. Jag kan inte droppa min karambit, för jag håller ner G. Även fast om den säger G, E, G. Jag tycker att man borde kunna ge bort sina skins, men inte till folk som luktar in. Och han livsade dåligt än i en. Han tog vapen och backa. Ingen ville vara med och refragga, även fast alla stod mot AA. Det tycker jag är inte så bra. Utan istället så nu blir vi avpickare. Går bara och tar en on en duell så ingen vill refragga. Refragga är inte så bra när man spelar någonting. För istället kan man ge fan i det där och vinna en liten sing.
Du är en miss. Båten gnäller som om det vore ett nytt. Ja. Det här är 2042. Han har inte lagt ner ett fotspår. Matte sköt två snubbar i ett trynet. Men nu kommer han bli sprängd av en till snubbe. Kolla 1, 3, 2, 1, jag kollar det nu. Pang pang, hej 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 hej. Då till och med knivar. Hej hej. Här dök en. Jag hade nästan rätt. Hade han kört på, hade du blivit knivad. Jag är världens mest intelligenta särbarn. Ni har inte en chans att kontesta med mig. Johan, jag har sjungit i ungefär 30 minuter. Min röst håller på att ge lite ut. Jag kommer ju när det var rätt såhär hej hej frasen. Jag tycker att du inte får dra i din snopp. Om du gör det så kan den få en färg av en kaffekopp. Den var brett. Men... varför står två i... Nej, jag får User disconnected from your channel. Nu tycker jag att vi går ut på äventyr. Jag kan hitta en person och där blev jag sprängd. Men det var ganska underhållande när jag levde och fick skjuta. Ända tills de satte ett järnspett i mina ekrar. Det var ett tvärstopp och jag flög åt alla håll. Bort Elliot drog, de bara drog. Jag ska sitta i spån och vänta för jag har så lite att göra. Jag ska skutta i min truck och låtsas att jag har en peng värt en buck. Han tänker planta på A och det tycker han är bra. De fick en fralla på Albert, men jag är inte glad. Jag kommer fortsätta och gömma mig här. Jag har fullt med nades. De kan aldrig inta min gaffeltruck om de så även ville det med ett S. Jag har en knäckt och lägger ut den där. De hittar det inte med ej, för de är inte kär. Jag sitter gömd som en stor gaffeltruck. De kommer aldrig gissa att vi är här, hoppsan jag dog. Alltså William, vi borde ju ha förlängt matchen på vägen för världen. Det hade varit bättre. Din röst är förstörd! Vill du spela bacon eller vad gör du? Jag prövar pucka båten, får se om man ger ett svar. Jag tycker att jag saknar båten så jag sjunger vidare. Han skrev bög, jag kommer svara med en spam. Spam. Jag tycker båten ska komma till oss på ett möte så vi kan forma ett band. Sen så gör vi en... entré i en gaffeltruck. Jag bara skojar. Vi kommer in i limousinen med vår skottkärra. Och så kör vi Fred Flinta Flintstones jävla hjul. Och bara kubbar ut av satan för att bli en skiffra. Har någon någonsin sagt till dig, William, att du är en jätteintelligent människa? Jag tycker du har fel där, men även om du säger det så är det fel, för du har aldrig haft rätt med någonting i ditt liv. Jag tycker att du någonsin har sagt någonting. Nu tycker jag att en färg är blå som en paladin. Lysa med svärdet och ta den i röven. Jag ska vara vaken ett tag till så du kan mögla för böveln. Jag har använt hela mitt ordförråd säkert två gånger om. Jag vet inte hur den här melodin bara sjunger. Det är som borken. Jag vet inte om det är krutniss. Det är fan helt jävla borken status. Så jag pokar båten. Poke, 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 poke. Error! Vart är error? Där kom error och sa åt mig jag hade fel.
Båten puckar tillbaka, men jag tycker att han gör det fel. Så jag klickar på honom, men inte kan skriva. Jag letar upp båten på Steam, så jag kan ringa honom. Men om jag inte hittar honom, där är han, jag skriver och start voice chat. Bling, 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 det blingar så mycket. Och vad det blingar ska Bäverbajs svara idag. Båten, jag tycker att du ska komma in på Teamspeak. Det kan bli trevligt för vi ska spela bacon. Om du inte är med så måste du sniffa mitt bajs. Jag tycker att du botfrägade för du var inte så vass. Du håller din hand la på. Det var mycket tråkigt för nu vill jag inte alls gå. Nu så ska jag trada med en snubbe som ville trada. Jag ska tjäna in pengar för jag ska bli rik. Och sen så ska jag säga just one, tror jag. Nu måste jag dubbelkolla. För jag hade rätt och det var bara en. Men jag har digital vibrance jag måste ta av. Om jag har på den så kan jag inte se en negerslav. Jag tycker jag förtjänar en paus, men jag vet inte det. Precis som min bästa vän Leo Roya, alltså måste man ge upp någonting för sig själv för att bara veva med bäverpungen. Jag har ingen pung så jag vevar med min basker. Men jag vevar inte med den utan jag bara helikopetrar den. Det gick inte så fort, max 20 km i timmen. Men om du tittar igen så ser det jävligt fränt ut. Puh, jag tror jag är klar med att sjunga. Någon som spelar med mig? Ja. Jag är inne i bacon-kö, eller är jag i bacon-game? Kö! Game! Kö! Game! Du griefar! Nu... Har ni någonsin sjungat ett helt game? Skulle jag inte tro det. Kan inte säga jag att det är konsert, så. Inte ett game. Jag var ett konsert. Det var två konserter.